Vill ni veta hur jag gjorde en Sunny Soda Vodka? Ja, kolla in klippet så ska jag visa er. Ja, men kära, välkommen till Hjalmys. Sven här. Det är dags att göra heldrinken. Och då har jag tänkt använda mig av Nocco Vodka. Så det blir Sunny Soda Vodka. Ja, en sexa vodka. Och det här är en nyhet bland Nocco Sunny Soda. Det luktar väldigt gott. Ja, men låt mig presentera Sunny Soda Vodka. Mycket angenäm. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas jag inspirerar er att göra, eller våga prova på att göra någon ny typ av grogg. Ja, på Nocco. Så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Tja!